Ja, hur lojal mot partitoppen måste man vara som toppolitiker? Precis, vi ska prata om Birgitta Olsson som ju stått i stormens öga de senaste dagarna sedan hon offentligt haft en annan åsikt än Liberalernas partiledare Jan Björklund. Det gällde religiösa friskolor och att inleda samtal med Sverigedemokraterna. I förrgår så stängde den liberala riksdagen in sig i 8 timmar i ett möte som resulterade i att Birgitta Olsson stannar kvar i partistyrelsen men lämnar riksdagsgruppens styrelse. Diskussionens vågor har gått höga. Tunga röster till stöd för Birgitta Olsson och öppet kritiska röster som vill att partiet ska tala med en enda enad röst. Birgitta Olsson och välkommen hit. Hur har veckan varit? Ja, jag vaknade i en slags politisk torktumlare där på onsdag morgonen. Det är såklart alltid obehagligt när man hamnar i det. Hade du inte räknat med det när du gick ut emot partilinjen? Det är klart att jag förstår om människor tycker att jag har agerat politiskt yvigt i några frågor. Absolut. Samtidigt så är det här låter som du ber om ursäkt. Samtidigt är vi ju ett parti som alltid har haft ett otroligt högt politiskt tak. Och om det är något parti som inte ska sänka taket så är det just Liberaler. Och jag tycker också att vi ska påminna om att Liberalerna består ju också av ett parti med väldigt starka profiler med stor integritet också. Jag vill påminna om att Marit Paulsen har varit vice ordförande i partiet. Hon har inte alltid salufört linjen. Och Per Ahlmark som sen blev partiledare, han gick ju ofta mot partiledarna han satt i den. Men du har ju själv också varit väldigt profilerad och ofta haft en annan åsikt än partiledningen. Den här gången handlar det då om just att inleda samtal med Sverigedemokraterna och kristna förskolor, religiösa friskolor. Alltså, var det dumt att gå ut med den där kritiken? Har det gått för långt den här gången? Nej, jag tycker att det är väldigt viktigt också att visa i frågor som kan vara liberalt politiskt känsliga att det också finns andra röster. Och när det gäller just frågan om konfessionella då skolor så har vi ju i alla de 5 år jag har varit medlem på våra landsmöten röstat om att vi ska ha en skarpare linje. Det ska vara svårare att öppna dem, det ska vara lättare att stänga dem, men vi ska inte generalisera. Så att det var ju den linjen som jag tycker att jag tydligt företräder, vilket jag har lyft fram både i partistyrelse och i partiledning. Är det egentligen partiet som har förändrat sig mer och du står mer fast vid den linje som har varit liberal? Den liberala hållningen i partiet tidigare, den socialliberala hållningen kan man säga. Ja, det kan säga. Och för mig handlar det mycket om att Dolly Parton sjöng i en sång att stormar gör att träden söker djupare rötter. Och jag tror att den stora turbulensen nu som har uppstått de senaste dagarna har väl handlat mycket om att mer om vår partipolitiska identitet, i vilken riktning ska ett liberalt parti gå eller inte. Och där handlar det mycket om att stå fast. Och, men inte det är ett väljare man för internt. Alltså hur offentlig kan man vara som när man sitter högt upp i partiet med kritik mot partiledningen? Jag tycker att ett liberalt parti också måste ibland kunna vara generösa på den fronten. Och inte minst när det handlar om personer som då är starka partipolitiska liksom, profiler på det sättet. Men det är klart att vi också nu vi befinner oss mitt emellan 2 val. Det här har ju varit en oerhört liksom stormig politisk vecka för min del. Och jag tror att vi alla politiker måste ju tänka på att vi, varken jag eller någon annan prenumererar ju på makten. Och inget politiskt parti prenumererar heller på värderingsstyrda politiker. Så att jag tror man alla får tänka på det. Men är det makten du vill åt? Handlar det här om en maktstrid? Nej, det handlar inte primärt om. För mig handlar det mycket om att den dag då jag väljer att lämna partipolitiken, då vill jag kunna ha ett starkt, stolt liberalparti som jag känner ett enormt förtroende för. Och då har det varit viktigt för mig i vissa sårbara frågor att faktiskt visa min ståndpunkt som väldigt, väldigt många både medlemmar och väljare faktiskt delar. Men din kritik som du har uttryckt tidigare, den stod fast alltså? Min kritik i dessa sakfrågor står fast. Jag vill också vara väldigt tydlig. Jag har ju alltid varit ganska osvensk som politiker på det sättet att om det skulle handla om makt bara, jag har alltid varit tydlig med att om jag är intresserad av ett politiskt uppdrag, då säger jag det tydligt. Jag var skarp med att jag var gärna intresserad av att bli EU-minister innan jag var påtänkt för det. Jag har också varit väldigt tydlig. Så att det handlar inte om det, utan det handlar faktiskt mer om en ideologisk inriktning. Vad skulle du säga om någon föreslog dig som partiledare då? Jag skulle säga att det inte är en fråga som är aktuell. Men är du intresserad? Det var ju det du sa själv. Jag lever inte mitt liv enligt liksom sovjetiska 5-årsplaner så att jag planerar vad jag ska göra inom många år i framtiden. Det gör jag absolut inte. Och jag tänker väl också, för mig handlar det mycket om att ägna den närmaste tiden åt att se, ska jag fortsätta politiskt sett? Ska jag göra någonting annat? Det finns en värld där utanför också.
Och om jag fortsätter, hur vill jag fortsätta? Mm. Den diskussionen är väldigt viktig. Men tillbaka till det här mötet, maratonmötet här om dagen. Alltså det var 8 minuter i riksdagsgruppen. Nej, 8 timmar. 8 timmar. Det var skillnad. Och man får ju en känsla att det kanske var nästan alla mot en. Var det din känsla där inne? Ja, absolut. Jag var med hela den här tiden och jag har ju varit med väldigt många år, får vi faktiskt säga. Jag har faktiskt varit politiker på riksnivå under 18 år. 3 år som luftordförande för ungdomsförbundet, 10 år i riksdagen och nästan 5 år som minister. Och har varit med i en del stormar tidigare. Men det är klart att det är ju väldigt sorgsamt och ledset också när höga partiföreträdare i sin egen lokalavdelning också går ut och kräver ens avgång på det sättet. Det är också klart offentligt. Också offentligt, absolut, absolut. Så det är klart att det vrider ju om i hjärtat och med tanke på att politiken är en så stor del av mitt liv och jag har ägnat så många dagar, nätter, lov till det här, så är det ju, det känns ju också absolut. Men då är jag också väldigt glad, vill jag säga. Jag är också enormt överväldigad och rörd av det fantastiska stöd som jag har fått både i och utanför partiet. Men kritiken finns ju kvar. Vi kan väl lyssna lite grann på vad Jan Björklund sa i Aktuellt igår. Han är kritisk, säger han. Hur bra tyckte du att det var då när Birgitta Ohlsson gick ut och var öppet kritisk mot din linje när det gällde till exempel SD? Ja, jag tycker det var helt okej, för där var det ju, det hade vi inte diskuterat ihop oss som partilinje. Jag tror att den kritik som har framförts handlar om när vi har verkligen har diskuterat ihop oss och då går någon i partiledningen, i det här fallet Birgitta Ohlsson, ut efteråt och kritiserar det offentligt fast hon har varit med och diskuterat det. Det är då kritiken kommer. Jag håller med de som säger här nu i inslaget att är man partimedlem så måste man naturligtvis få det självklart. Vi ska ha högt i tak. Det är klart, det är en viss skillnad dock när man sitter i partiets allra högsta innersta ledning att gå ut och kritisera de beslut som just den egna ledningen har beslutat att göra det offentligt och så på det. Och det var, tror jag, det kritiken handlade om här. Och är det kritik som du själv har mot Birgitta Ohlsson också? Jag var kritisk i måndags när hon gjorde det. Vad säger du om den kritiken att man kan inte sitta i högsta ledningen och vara med och fatta beslut och sen gå ut och kritisera? Mm. Jag är lojal mot det partiets värderingar som finns mot liberalismen. Det är värderingarna som jag sätter i centrum och ingenting annat. Och då tycker jag att vi ska som sagt komma ihåg att den ena frågan om Sverigedemokraternas ökade roll och makt i svensk politik var inte diskuterad överhuvudtaget. Och den andra frågan röstade ett landsmöte för mindre ett år som faktiskt var att vi skulle tycka att konfessionella skolor får finnas. Och jag tror också att när ett parti också medvetet går ur i frågor där som är väldigt polariserande inom ett parti kan det också vara väldigt skönt för orört många medlemmar som jag har visat mig sitt starka, starka stöd nu, att det faktiskt också finns andra röster. Och just den frågan ska vi ju inte ta beslut för som över ett år. Och om det är ett förslag så måste det också kunna diskuteras. Men Liberalerna ligger lite illa till i opinionsmätningarna nu. Ni är farligt nära 4%-spärren enligt mätningarna. Mm. Har Liberalerna råd med en strid inför öppen ridå på det här viset? Jag tror att ett liberalt parti har råd att visa på starka politiska åsikter. Det har vi gjort i hela vår historia. Det är som sagt, vi har haft många profiler som har lyft olika frågor. För mig handlar det om att säga att värderingar vinner val. Och då måste vi vara värderingsstyrda. Och där finns det kanske inte alltid en enkel väg i många frågor. Och det måste vi kanske debattera lite mer. Hur är din och Jan Björklunds relation? Har ni pratat om efter det här mötet? Absolut, och vi pratar ofta om många olika politiska frågor och diskuterar. Det är självklart. Har ni gjort det efter det här mötet också? Absolut, självklart. Vi pratade senast igår. Så att det är klart att det gör vi. Det ingår ju när man ingår i en partiledning att man diskuterar olika frågor tillsammans. Absolut. Du, på presskonferensen så sa ju partisekreteraren Maria Arnholm som svar på frågan, vad händer nästa gång Birgitta Ohlsson går emot Jan Björklund? Då svarar hon så här, nästa gång finns inte. Hur tolkar du det? Ja, det kan jag absolut inte garantera, för att det vore ju väldigt märkligt om ett liberalt politiskt parti lade munkavle på enskilda politiker. Ja, är det så man ska tolka det? Det tolkar jag inte heller så. Utan... Har de försökt att lägga munkavle på det? Jag tror att många gånger under mitt politiska liv så har väl folk önskat att jag skulle ha andra åsikter, men man inser nog samtidigt också vilken enorm tillgång är för partiet i och med att jag är den mest kryssade politiken vi har i partiet idag. Vi måste kunna ha ett högt tak. Jag måste naturligtvis lyssna in kritiker och det försöker jag göra, och jag kan be om ursäkt om jag ibland har forcerat för snabbt i vissa frågor. Men i alla de frågor jag har gjort det så har det också funnits ett massivt stöd bakom mig där många partimedlemmar har känt att hade jag inte uttalat mig hade de inte varit kvar. Men det blir svårt att uppfatta Jan Björklund på något annat sätt än han vill att du ska dämpa kritiken offentligt i alla fall.
Ja, alltså vi måste ju ha en diskussion i olika sakfrågor, men då har vi också ett stort ansvar som parti att faktiskt lägga fram frågor där vi vet att det finns ett väldigt starkt stöd bland våra medlemmar, och det har man ju uppenbarligen inte haft i en del av frågor som har varit uppe just nu. Men nu säger Jan Björklund att i Aktuellt att ni har enades på det här mötet om ett förhållningssätt att gå vidare med. Vad betyder det? Vad är det för förhållningssätt ni är överens om? Det handlar om att alla parter, både partiledaren själv, vi som är riksdagsledamöter, vi som sitter i olika organ, måste dels förankra politiska beslut ännu bättre, men också diskutera dem. Men som sagt, att strypa en politisk debatt, det tror jag är totalt fel väg i ett liberalt parti som vill ha högt. Ja, men vad är det han säger? Vad är det som blir skillnad i fortsättningen? Att vi kanske har en större diskussion. I politiken går det ofta väldigt snabbt. Men bakom stängda dörrar? Ja, när beslut förankras, så att fler grupper får vara med att tycka till om olika frågor. Mm. Då tror jag att man sitter mycket säkrare. Och sen också så vi lever i en tid just nu där liberala värderingar är otroligt hotade. Allt ifrån Putins militära aggressivitet till vad som sker i Europa och också i vårt eget land. Och då tror jag att vi måste våga vara väldigt värderingsstyrda. Men man kan ju få en känsla att du och Jan Björklund inte riktigt är överens om vad som är liberala värderingar idag. Jag tror att det inte alltid är lätt att vara överens om hur liberala värderingar ska presenteras. Och där kan vi tycka olika, absolut, det gör vi ibland. Men du kommer att fortsätta att vara kritisk även i offentligheten, alltså om du tycker att... Jag tror att om jag skulle åläggas att sättas på en munkavle och inte få tycka mina politiska åsikter och det som faktiskt väldigt många tusentals väljare har valt mig till, då får jag ju lämna politiken helt. Är det en fortsatt stil i partiet? Eller? Nej, det tror jag inte att det behöver vara. Som sagt, vi har varit politiskt engagerade i 25 år ibland, det avviket från partilinjen, men mestadels så i 9 av 10 fall så tycker jag alltid 100% lika. Mm. Men har den här tanken på att eventuellt lämna politiken blivit tydligare för dig under de här dagarna? Jag tror att jag har reflekterat över det, tycker jag fler politiker ska göra. Vi som sagt, vi prenumererar inte på makten, och partier ska också känna att de prenumererar inte heller på värderingsstyrda politiker. Du fick lämna riksdagsgruppens styrelse, var det första steget ut ur politiken? Nej, absolut inte, och det aviserade faktiskt att det ville göra redan 8 mars i år, så att det var en mycket stark önskan från min sida sedan länge. Så det hänger inte ihop med det här? Nej, ibland tar förändring lite tid. Birgitta Ohlsson, stort tack för att du kom till God morgon Sverige. Tack.